Ja. Jag åt på min lapp, den blev blöt. Jag är här för att se Ava Told Us. Och Profound Sand. Och Profound Sand. Vivo, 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 vi. Ja! Hej! Hej, vad gör du från dig? Du är Three Green Trees. Ja, det är jag. Leadsinger. Jag är alltid nervös. Jag är så kolla Santera. Han är så snygg. Det känns alltid bra med honom. Vilket band? Profound Sand. Okej, första. Cool. Jag tänker, jag kommer bara presentera kort först. Alltså. Ja, då är vi alltså Factory Base här. Backstage, Teater Accent, final. Vi är grymt taggade. För snart ska vårt favoritband Facebook liksom, få spela. Det är ju bara så jävligt. Tja. Lite nervöst. För min del, för jag har inte spelat den. Men det gör jag alla med. Ja, men jag börjar, Johan lägger stämman. Efter sista avsnittet. Och jag gör den helt, och jag gör den helt falsk. Jag hoppas att alla ni där ute kollar in vår MySpace. Tack så mycket. Jag är ändå taggad som fan. Alltså, ja, det kändes bra ett tag, men nu känns det dåligt. Jag vet inte varför. Mitt självförtroende har sjunkit. Svårt att säga varför, men det går upp och ner. Liksom. Om en liten stund, jag har 10 minuter på mig och får upp självförtroendet igen, så kanske skitbra det. Jag kan berätta att vi har kommit fram till ett enhälligt beslut. Vi var ganska överens allihopa. Och vår motivering lyder ungefär så här. Att för en stark scenarvaro och stor originalitet, en fantastiskt fin sångröst och ett sinnligt framträdande, så Ava Told Us. Grattis! Låt mig, jag tror vi bara är mest här glada och chockade och allt massa känslor på samma gång. Typ så här, tack Jurin. Ja, tack. Ja, speciellt Torkel. Han är han är bäst i världen. I've been star-